Är ökningen statistiskt signifikant då mellan åren 2015 och 2020? Då ska vi se. Om vi tittar på 2015 så är det 36 plus minus 3%, så att andelen då som motionerar regelbundet kan variera någonstans mellan 33% fram till 39%, alltså 36 minus 3 eller 36 plus 3. Om vi tittar på 2020 så är det från 40 plus minus 3, så 40 minus 3, det blir 37%. Och 40 plus 3, det är 43%. Och är det här signifikant och statistiskt? Ja, här så ser vi att vi har faktiskt ett överlapp mellan de här två åren från 2015 till 2020. Vi har 39% här som mest och här har vi 37% som minst. Så det skulle ju faktiskt kunna vara så här att 37% av pensionärerna motionerade 2015 och 37% motionerade 2020. Så det betyder ingen ökning. Eller 38% eller 39% eller någonstans mellan 37% och 39% i den här gruppen 2015 skulle kunna motsvara samma summa då, eller samma andel då 2020. Så här har vi inte något statistiskt signifikant ökning då. Så svar nej. Ökningen är inte statistiskt signifikant.